Jag heter Karin Park. Under några sommarveckor reser jag runt i Dalarna och träffar artister som alla är med och bygger den musikaliska Dalakraften. Vi snackar inspiration, drivkrafter och hembygd. Och så spelar vi en massa bra musik. Jag är i Liljesund utanför Falun och här ska jag träffa en artist som på egen hand har utvecklat ett sound med internationell stil. Men hon är ändå djupt rotad i Dalarna. Hanna Thury växte upp i Falun och började spela och skriva egna låtar redan i 9-årsåldern. Pianot i föräldrahemmet blev hennes ventil i vardagen och ett målmedvetet arbete med musiken gav snart resultat. Idag har hon släppt flera album och spelat i USA, Europa och Asien. Men när hon ska ladda, då är Dalarna bästa platsen. Ja, nu är vi på ett jättelitet ställe som heter Liljesund. Och det är ju en del av Rundleden på vägen från Falun till Borlänge. Där cyklade jag väldigt mycket när jag var yngre. Alltså jag var kanske 12 eller 11 eller något sånt där när jag cyklade första gången. Och då var det lite så här upptäcka världen on your own känsla liksom. Ja. Så jag tyckte att så här, utan mamma och pappa, du vet, så här, upptäcka själv, och jag fick sån kick när jag åkte in hit. För det kändes verkligen som att jag var någon helt annanstans liksom. Men du bor inte där nu? Nej. Du bor i Stockholm, va? Är det inte så? Ja, nu bor jag i Stockholm. Du nämnde att du vill flytta tillbaka hit. Ja, så har jag känt ganska länge att jag vill flytta någonstans och verkligen ha flyttat. Och sen komma tillbaks. För det är någonstans här jag hör hemma. Det blir ett lugn och jag känner mig helt plötsligt som mig själv, 100%. Och det är en kultur som jag har liksom fått perspektiv på som finns här. Som jag tycker är väldigt fin. Att man ser varandra och att man har tid för varandra. Att man alltså väldigt så här, man finns där för varandra. Så upplever jag Dalarna i mitt huvud liksom. Ja. Och det längtar jag tillbaka till. Men hur tror du det har påverkat din musik då, att du kommer härifrån? Nej, men jag tror att ibland så kommer det in lite så här folkmusiktoner. Helt undermedvetet. Det har ju påverkat musiken. Också det att jag har fått sånt otroligt stöd. Och att det har känts som att hela vägen så har det liksom, har folk hjälpt till. Så här, musikläraren gav mig nyckeln till musikrummet på rasterna och så här. Att jag har fått väldigt så här support på vägen liksom. Ja. När du ska välja ditt sound, hur tänker du då? Då tänker jag, vad är det som kommer naturligt, liksom låtskrivarmässigt, och vad vill låten? Och då blir det ju ett visst sound som jag tror liksom, nu har liksom, jag har börjat förstått att jag kanske har ett sound. Men jag skulle beskriva det som både litet och stort, alltså ganska så här episkt, alltså det kan vara väldigt filmiska partier. För jag vill gärna dit, jag märker att jag dras dit liksom. När jag skriver en liten låt så vill jag helt plötsligt bara att det ska öppnas upp och att det ska vara en äng som man kan springa på. Liksom, den grejen märker jag att jag gärna vill åt liksom. Men blanda det med ett litet uttryck. Så det skulle jag nog säga att den dynamiken är viktig liksom. Och sen också att det alltid finns en melankoli blandat med hopp. Så att det finns en tröst i det liksom. För på något sätt melankolin blir så här, jag ser det som sker. Men hoppet blir att man dras till en positiv riktning. Och det där känner jag att det är liksom hela anledningen till att jag skriver. Att jag peppar mig själv i svåra stunder kanske. Nej, men det jag är mest stolt över är väl att alltså när folk kommer fram efter ett gig och har blivit liksom betagna och sagt att min musik har betytt mycket för dem genom svåra perioder och sådär. Att man har funnits som en vän, liksom, en så här osynlig vän som de kan gå och få tröst av. Det är ju liksom svårslaget. Ja. Då känns det väldigt meningsfullt. Det förstår jag verkligen.
go to bed and I start to notice you're no longer the star of my movie. 16 miles in a day it took me to get up. I feel as new as the daylight. I'm swimming in blue, a little bit jaded, and the sweater you hated. I'm still shocked by the love. It really got to me. All my directions to one away with you. And I have opened up my eyes to repress the memories when you question my music and choice of clothing. Ooh, a little bit jaded. No longer frustrated. I give in, I give in, I give in, and it flows again. I give in, I give in, I give in, and it flows again. Ooh, a little bit jaded. Ooh, a little bit jaded. Somebody keep me from calling you up, bringing back those illusions in my head. Put on a leash to these stubborn emotions. Somebody keep me from calling you up, bringing back those illusions in my head. Put on a leash to these stubborn emotions.